Hej så välkomna ska ni vara till ännu en svensk filmklassiker. Och idag går vi tillbaka till 1993 och kollar på filmen Drömkåken. Jajamensan. Drömkåken handlar om karaktären Göran som när hans fru och barn är bortresta köper ett hus för han är trött på lägenhet. Och när frun och barnen kommer tillbaka så får de en stor överraskning om man säger så. Sedan anlitar det hantverkare eftersom huset behöver renoveras. Och det går inte så bra, om man säger så. Sedan, spoilers, är det nu? Är det tjuvar som kommer lite då och då? Eller i slutet, mera. Och det blir mer av en actionfilm. Detta är en komedifilm, och ja. Fler karaktärer som finns är grannen Önst, jag tror att det är. Som jämt håller på med sin båt. Även om han aldrig åkt ut på båten så är det, håller han på med den. Målar, skurar, putsar, allt vad man kan göra med en båt. Sen är det, tror jag det var majoren. Han har massa asiatiska möbler och sevärdheter, jag vet inte. Och ja, och han... En spoiler igen, helt plötsligt håller på med lite asiatiska aktiviteter, om man säger så. Och ja. Renoveringen går inte så planerat, om man säger så, eftersom hantverkarna är mest ute efter pengar. Hantverkaren är nog inte så, inte vad jag vet i Sverige, de verkar nog inte så. Detta är väldigt komiska, om man säger så. Gör så mycket fel det kan så att det kan dra in mer och mer pengar. Och ja, så ska det inte gå till. Ja. Göran får till slut nog av det här och det går helt plötsligt. Och jag tror att det var eftersom han inte kunde betala i förväg. Ja. Och han försöker renovera senare själv, men... I början funkar det inte bra, men när grannen Önst hjälper till så går det väldigt bra. Och i slutet har de byggt en inredning av båtdelar och det blir en sjömanshem eller vad man kan säga. Det är en väldigt rolig komedi som visar verkligen hur han renoverar igen i början inte ska se ut. Men i slutet kan se ut om man verkligen lägger i ett tag, om man säger så. Det är väldigt bra film att titta på när man är lite uttråkad och bara vill ha en bra komedi att sitta ner och glo på. Jag vet inte. Alla karaktärerna är väldigt bra tycker jag i den här filmen och det spelas väldigt bra av skådespelarna. Vi ska ta en scen i filmen och det är att Göran går in i badrummet. Och tidigare hade de tagit bort, eller vad ska jag säga, sågat bort golvet därifrån. Och han föll rakt ner. Och ja, det är ganska komiskt. Och därefter börjar grannen hjälpa till med hemmet. Och ja, det slutar bra. Jag kommer inte ihåg hur det var när tjuvarna kom in, men det är ganska komiskt det också. Det är inte det bästa tjuv. Skurkan om man säger så, som man har sett. Det gör många fel. Jag kan säga att jag verkligen gillar den här komedin. Det är en väldigt bra svensk film. Som verkligen visar hur komedi var förut. Eller förut. Ja. Det har inte varit så lika bra komedier som har kommit ut på senaste tiden tycker jag. Men ja, så det brukar väl alltid vara. Och vad ska man ge här på betyg? Jag ger en 8 utav 10. Och det är för att det är en väldigt bra komedi. Även om den inte är en av de bästa så är det en väldigt bra svensk komedi som verkligen visar kvalitet från... Ja, jag vet inte mer. Den visar verkligen kvalitet. Och det var allt för idag. Hoppas ni gillar det. Vi ses nästa gång. Hejdå.